ska jag lära hur man skjuter. Första steget, rak rygg, böjda ben. Det kommer att se ut så här. Och vi kommer börja med handledsskott. Så då börjar vi. Då tar vi dragskott. Samma teknik. Här igen, rak rygg. Nu kör vi slagskott. Bara ta upp denna. Samma teknik. Rak rygg, böjda ben. Tum upp klippet om ni gillar den och prenumerera videon, så ses vi i nästa video. Hej då!